Sundabatren var helt favoritter til å vinne 6-mannafarsrøren til mannen i det, men kappingen var hør. Tvørabatren var løyte Petter frammanfyrir og gjørtes tøyskil vinner i hesafyr. Og helt det avtalen der som vi har gjort, og det var ikke røkka alle vei. Senast gikk det slugga vel, ta enda det da en tredjeplass, men det har ikke lengt opp til nästa baten, men hva var måneden fra Norgestøen til det? Norgestøen kicksa i starten 100%, det var alt galt, og vi gjorde noen feiler, og funnet ångade rytmerna i baten at han hadde starten var så vanlig, så allt det har också gjort rätt för att det visste inte. Men tar man så för gå start som det så tar vi kanske lättare in ett mål. Ja, och kontrollera att alla samla vägen och så jag ska det Sundabaten ro öde gott med ändan. Men hej så där förspring så skulle till för allt. Men nu är så att jag inte FA kanske alla det där vinna FM. Det är alltid det alla in och geisen men och gör det som ständer och makt och så hoppas jag det rök.